när du Nej, men sover. Lyssna på mig nu, nu måste jag avbryta. Ja. Jag har ingenting mot träning, men jag lever med ganska stora smärtor. När jag står här så har jag jätteont i nacken. Ja, jag förstår. Det bränner här. Ja. Och det bränner hela tiden, inte bara ibland. Jag har ju en snedbelastning på ryggen i och med att ryggraden inte är rak. Och det här upptäcktes när jag var 14 år gammal. Och sen dess har jag aldrig haft en dag utan värk. Det är orsaken till att jag liksom hellre går och lägger mitt badkar. Ja, jag förstår. Eller tar en massage. Jag vill att du ska, om än du behöver massage och uppmjukning och allting, ja, då får vi lösa det. Men jag vill att du är öppen för att det finns andra sätt också att mjuka upp kroppen. Gå in i min kropp, lev med den en timma och sen uttala dig.